Jag vet inte riktigt vad det är. Alltså min hjärnösning. Alltså jag hatar att det bord är så lågt. Hej på er och välkomna till min YouTube-kanal. Idag ska jag och Lisa spela Sims 4 igen, precis som vi gjorde för ett par veckor sedan. Där vi skapade varandra som simfigurer helt enkelt och flyttade in en liten lägenhet och möblerade lite och så. Så vi ska helt enkelt fortsätta där. Det ska jag faktiskt. Så du får styra. Nu kör vi. Ja, nu kör vi. Ja, vi börjar med en jättelång laddningsskärm, eller? En restaurang. Det är klart vi har restaurang. Nej, det vill vi inte. Men gå till familj. Ja, där är den. Gå till den. Men just nu ska vi... Va? Jag ska ju placera en restaurang ju. Ja, måste man placera den också? Ja. Vad dumt. Ja. Ja? Ja. Vad gör du då? Vi har fått jobb. Ja, just det. Det gjorde vi också i förra veckan. Alltså... Då, det var vi typ det allra sista vi gjorde. Så det måste vi fixa lite med. Det måste vi fixa. Ja. Och sen ska vi väl leva livet. Ja, alltså jag vet inte vad man gör i Sims, så det är du som får... Nej, man lever ju bara. Alltså... Man bara lever. Nu ska vi försöka bli befodrade i alla fall. Bli befodrade? Okej. Okay. Make some money, you know. Ja, okej. Okay, ja. Ja, där är jag med mitt blå hår, ser ut som. Så att, ja jag vet inte, det är du som får visa vad man egentligen håller på med här. Just det, jag har ett jobb där man åker. Ja, man kan åka till arbetsplatsen. Ja, vissa i alla fall, du kan inte göra det. Nej, men med just ditt yrke. Ja, så delta aktivt i kriminalens arbetsdag. Är det liksom ett uppdrag, du måste säga? Ja. Ja, men gör det. Fast det kan jag inte nu för jag måste gå till jobb och det är inte dags. Nej, men så, gör det sen då. Ja. Det är ju pausat ju. Oj då. Så det lär inte hända så mycket då. Nej, det gör ju inte det. Du har gjort det. Skapa profil på sociala medier. Men vadå, vad gör man efter det då? Nu är det ju bara att du ska... Nu är det bara att vänta på att jobbet ska börja liksom. Jaha. Men jaha. Ja, ja. Det var lätt. Ja, typ... Vadå, vad gör vi nu då? Du kan fan, kommer de slänger våra sopor? Nej, men det där är de alltså, offentliga soporna. Men vad fan, tror du? Du kan gå ut och hälsa. Oj, men, och gick in själv också. Det är ju fan våran lägenhet. Ja, nej, hon. Vilken jävel. Well, vacker planta. This is awkward. Du tänker på en bläckfisk. I'm gonna do this on my own. Hallå. Kolla. Ny bestis. Hon står och tänker på dig, vad fan. Varför det? Är, jag vet inte att hon ska tänka på mig. Dig. Nej, men det får hon inte vara. Det är hon. Kan vi inte gå och så här slå henne någonting som blir sur på henne? Nej. Alltså, varför inte? Eller jo. Ja. Fast du kan inte bara kaboom. Varför inte? Du kan göra en oförskämd presentation. Ja, bra. Fast du sitter och gibbar just nu så. Ja, men det vill jag inte. Hon ska bort. Hon får inte umgås med oss. Alltså. Ja. Fan, fyr. Och det är så här jag brukar hälsa på folk. Ja, det är det faktiskt. Du kan elak vara... Ropa fula ord. Ja, men det kan jag göra. Kul. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Hon hade väl sett mat till oss. Men nej, nu tog hon. Det var bara för att du var elak. Ska hon slänga maten? Ja. Varför det? Nu tänker hon stå och äta där ute för att du var elak. Vad är det för någonting? Jag vet inte. Vad står det? Gourmet fruktkaka. Och den är vegetariansäker. Oj, oj, oj. Vad innebär det? Ja, det lät lite förlämpad nästan. Men... Vegetariansäker, det lät jättekonstigt. Nu är det någon till där borta. Vart då? Där. Jaha, det är han där. Akira. Akira Kibo. Han vill jag hälsa på. Det är också en granne. Ja, nu ska jag gå ut och hälsa på honom. Och kolla, här har vi en sån här enemy. Det är en enemy. Okej. Det är en enemy. Du kan bjuda in henne då. Jaha, okay. Nu får vi jättemånga kompisar. Varför vill man ha kompisar för? Nu ska jag ska vara en bra värd och laga lunch till dem. Nej, jag ska baka en kaka. Oj då. Bröd och pinnar, det låter torrt. Oh, det gör jag vi. Jaha, då ska jag stå och kolla på. Nej, inte nu längre. Du är värd nu. Okay. Vad gör värden? Jo, Han sitter vid datorn. Ja, det är klart, vad annars? Det är allt jag gör. Ja, jag känner igen det här. Det är allt jag gör i mitt liv. Jag vet. Jaha. Och du, ditt jobb verkar inte vara så svårt. Jo. Står vi i en ugn? Jag har gjort korvbröd här. Nej, ta inte in dem där. Vi ska jag stå i kylen? Öppna, eller? Jaha.
Jaha, oj vad konstigt. Oj, vad intim. Alltså hallå, jag har gränser, bjud på middag först. Jag har gjort middag här. Ja, det var du som bjöd på middag. Ja, kalla till bords. Nu går vi och äter mina pinnar. Och då har vi en snobbord? Ja. Ja, ett litet där. Det är ingen som sitter där. Varför inte? Jag vet inte. Nu, jag kan sätta mig där. Sitt! Då sätter jag. Nej, du vill inte. Nej. Nej, det var tråkigt. Det är bäst för dem att de diskar efter sig. Ja, du räknar inte med det. De gör inte det. Vi kan jävla sparka ut vänden. Du får diska. Men du, de får väl diska sin egen jävla disk. Nej, nu är det du som diskar. Varför det? Jag, min gubbe är inspirerad. Varför det? Ja, men då har, det var kanske var för mina brödpinnar här. Jag blir mer inspirerad av brödpinnar. Nej, för att du är kreativ. Jaha, fan. Jag trodde verkligen inte var mina. Kolla, men nu sitter alla här. Ja, när de inte äter. Ja. Ja, du bara slängde in i kylskåpet automatiskt. Jaha, ja. Det gjorde jag. Vad coolt. Ja, men så sätter han sig direkt. Vad är det han gör ens? Kolla på lägenheten. Ja, han vill inte bo här. Fan, vad hemskt. Nej, ingen aning. Nu sitter jag själv. Det men vadå, vad, när ska vi jobba då? Om ett dygn tänkte jag säga. Om ett dygn? Jag börjar om 14 timmar. Mm-hmm. Du börjar om 15 timmar. Ha! Jag har längre ledighet än dig. Ledighet? Jag får med lön. Nej, jag tror jag jobbar lika länge som jag faktiskt. Nej, du jobbar skitkorta dagar. Det kommer jag ihåg. 9-15 liksom. Ja, du vet. Du ser. Du tjänar lite mer. Men... Mm. Ja, det var så va? Du gillar inte att tjäna pengar. Så du... Nej. Jag vill inte ha pengar. Nej, du vill inte ha pengar. Jaha, vad gör man under tidens stress då? Nu är alla, nu är just alla det, åker. Vi skulle fuska med behoven va? Ja, det fick man väl göra. Nej, men nu är det du som gjorde det. Vad duschigt. Hur nej, fast det var nog du som ja, behövde kissa också. Ja, där var behoven. Nej, vart tog du vägen då? What? Gick inte du in dit nyss? What? Vad gör du? Flyr ifrån mig? Skit. Dina brödpinnar var äckliga. Ja, du bara, då vill jag inte vara med dig längre. Jag gick utåt istället. Vad var hon med framfrisyr då? Jag vet inte. Erika. Jaha. Han bara sätter sig. Varför ska han sitta där? För? Sitt här då. Går jag och lägger mig så. Nej, grannarna låter illa. Det är... Nu ska jag gå och klaga lite här. Nej. Du får inte. Nej. Är det för långt bort? Måste det vara grann? Nej, men okej. Jag behöver typ... Måste det vara vägg i vägg för att... Det är för stojigt, storligt tänkte jag säga. För att Lisa ska kunna sova nu. Ja, men får jag gå och knacka på och säga till dem då? Jag kommer bli pissed. Så det är för stojigt, men du får inte säga till dem? Mm, nej. Måste man vänta en stund, eller? Jag vet inte. Att jag ska måste... kunna säga... Ja, nu jävlar. Nu knackar vi försiktigt. Nej, du ska ju vara dum, dum, dum. Okej, nu dunkar vi på det här. Ja. Du är arg, du ser ju gubben där. Ja, hon är... Jättearg. Där, du... Ska du bjuda på mat? Jag bara vill ha lite korvpinne. Det där är bra utskänning. Ventilera, klaga på lokal ungdom. Nu tror jag inte det var deras fel. Dra alla över samma kammer, eller? Jaha. Nu jävlar. Där fick hon höra ett annat. Hon börjar gråta. Jaha, det är rätt åt henne. Paxa? Ja, då är det min säng. Men jag vill också ha en säng. Nej, du får ingen. Har du trevligt heller? Här sitter du med dem. Med några randoms? Ja. Varför sitter han där? Ja, nu får du sticka hem faktiskt. Han är hungrig och trött, men ändå ska han sitta där. Mm. Jag fattar inte vad han håller på med. Men jäklar vad, snabb han var upp. Du får ta en saltpinne här då. Men jag tror inte han tyckte om dem. Yoghurt. Men måste väcka han för att äta yoghurt. Ja, men det är jätteviktigt. Det är bra för... Vart tog du vägen nu? Men lägg av! Vad gör han? Han gick ut igen. Ja, gå ut i kallingar och yoghurt. Ja, oh, det spelar ju roligt. Vad fan. Nu går han och lägger sig. Varför? Vad håller han på med? Tack. Det spelar ju stört ju. Att få dig i säng var ju fan omöjligt. Ja, okej. Ja, okej. Åh, herregud, vad knasigt. Mm. Knas. Jaha, så nu ska de sova jättelänge, eller? Ja, nu går jag upp. Ja, tack. Det var på tiden. Nej. Jag ska ta en uppingad. Kan du inte skälla ut henne igen? Det är du som är otrevlig. Hon är min bästa kompis. Ja, men det var inte hon som gjorde mycket ljud.
Hon är närmaste vän jag har. Nej, Mikko, jag är. Det var hon som väsnades. Ja. Oj. Nu ska vi fubba. Nej. Men okej. Okay. Kate, jag måste komma. Du sitter här om. Fuska inte hemma. Nej, men. Jävlar, nu så. Ja, vad bra. Så nu så behöver du inte äta sånt eller vadå? Nej, inte just nu. Ja, men, okej, hon vill tydligen göra det ändå. Men jag tänkte att du fuskar med behoven. Nej, men nu är det ju lugnt med den, alltså med det i alla fall. Okay. Men du ligger och sover ändå, fast du inte har följt i den. Ja, men jag är väl morgontrött. Plikten nu kallar. Ska vi skicka henne ensam eller ska vi följa med? Vi kan väl följa med dig? Det gör vi. Du får klara dig själv på jobbet idag. Det kommer inte. Du kommer bara gå ut och snacka med alla andra. Och... men hur funkar det? Jag jobbar med sociala medier. Åker jag till ett jobb ändå? Nej. Jo. Det är så? Mm. Okej, ja. Nej eller jo? Nej. Jo eller nej? Ingen vet. Jo. Välkommen till kåren. Dags att börja bekämpa brott. En sak i taget. Börja med att använda en dator för att tilldela ett fall. Vilken stilig uniform. Och nu lite stretching så här. Ja, det var jättebra. Mm-hmm. Jaha, ska du hitta en dator då? Alltså? Det är fullt. Då ja, gör man så här. Kan du inte sparka någon? Vi ropar på honom så springer vi till hans dator. Vad taskigt. Oj. Det här är 100% garanterat att det funkar. Det då? Mm. Spring. Vad taskigt. Det är som att... Spring. Jättetaskigt. Ropa på någon. Alltså gud vad taskigt. Ja. Nej, kolla. Alltså, nej. Alltså, ja. Brottsplatsundersökning. Du måste lära dig krypa innan du kan springa ut på egna fall. Du får börja som assistent till en erfaren kriminalare. På en brottsplatsundersökning med brottskartan för att åka till brottsplatsen. Okej, okay, men då gör den är ju där precis framför dig, eller? Ja, det var ju smart. Jaha, lampan. Ja, då åker vi. Okej, ja. Det är ju perfekt det. Ja. Samla föremål på loppmarknaden. Varför det? Ja, men det är billigt där. Man kan hitta en soffa billigt. Kan man köpa loppor? Nej. Varför inte? För att ingen som vill ha en loppa. Ja, men vad fan, jag vill du ha en loppa. Loppa. Uh-huh. Jag vill ha en loppa. Är det här blottsplatsen? Alltså? Vänta, det här är väl... Det bor någon här. Varför bor inte vi i så här fin lägenhet? Jo, men den här är ledig. Det är men därför då, jag undrar vad fan som har hänt då här. Då flyttar vi dit då. Ja, men gud, vet du hur mycket den här kostar? Eller? Nej, men vadå? Du tjänar pengar. Bara, ja festen, vi löser brotten. Men jag flyttar in här nu. Polisen sitter och spelar piano, eller vad? Ja, men varför är han kvar då? Ja, men varför spelar polisen piano för? Det här verkar seriöst ganska. Det är bra att jag kommer hit nu och kan liksom göra någonting. Samla ledtrådar. Få en rapport från ett vittne. Det är inte det ett vittne då? Ursäkta. Jo. Ja. Då har du ett vittne du kan prata. Ja, men prata framför tvn. Ja, men nej, man kan ju inte störa ett program liksom. Nej, precis. Ja, men då, det här kommer jag nog ihåg lite igen. Brott... Det här kan man ta ett foto. Ja. Ah, rör inte. Det är en liten tomte som har en blomma. Varför det? Nej, det är en tjuv som har en blomma. Det är en tjuvtomte. Ja, tomtetjuv. Det är inte jag dock. Ska alla poliser ta bilder? Ja. Räcker inte med att en gör det. Du har tagit brottsplatsfoto, står det. Nu har jag tagit den där också. Mm-hmm. Ja. Ser vi någonting annat som ser lite mysko ut här? Svårt att se bara så där. Det är inget med de där kartongerna där borta. Nej, det ska inte vara mysko. Vi kan leta det in då. För hade jag gömt något mysko hade jag lagt det där. Ja, precis. Vi går hit och testar. Kan göra det där. Ja. Jaha, det är okej. Mm. Nej. Vad fan? Är det så svårt att hitta? Det här är ett väldigt komplicerat yrke. Ja, jag märker det. Ja, än så länge har vi bara ett bevis egentligen. Eller ja, ett vittnesmål också, men... Han bara, det var tomten som gjorde det. Ja, det kan ju vara det. Ja. Är du nej. Ett vittne? Alltså, man behöver inte göra det, men jag skämtar. Nej, jag precis. Vill inte prata med dig. Jag vill inte prata med dig bort därifrån. Nu tog jag den då, så kastades. Vad?
Samtala. Okej, vi pratar med Tony istället. Han vet inte. Men jaha. Ja, jag vet inte. Jag fattar inte någonting av det här. Han satt vid pianot. Nu står ju de och bara pratar. Så. Ja, men du är mycket roligare. Uh-huh. Jag bara, där är något så bara, nej. Den har vi redan tagit. Det var spännande. Den här arbetsdag är snart slut. Det här är världen inte gott. Alltså. Jaha, det är så också. Det här verkar inte jättelätt. Varför skulle det här vara så jäkla svårt för? Jag vet inte. Där kommer någon som är lite ledsen. Och så. Som är ledsen? Oj. Samma bevisprover, jag letar fingeravtryck. Vart? Ja, då borde man kunna hitta på sådana här ställen. Men kan man inte hitta det direkt på diskmaskinen, eller? Nej, det kanske inte funkar så. Har någon pillat lite på pianos? Ja, han litar pianist. Oh! Kan ju vara trevligt. Det skulle jag inte göra. Det var jätterandom. Nej, du kan inte hålla på. Men varför kan man inte... Jaha. Ska man, alltså vet man att de där bevisen finns här? Liksom. Ja, de ska finnas här. Okej. Okay. Det är jättekonstigt. Oh ja. För alltså... Det... Vad trycker jag på? Ingenting. Jag vet inte, du bara spamklickar överallt. Jag vet inte alls vad du håller på med. Dwing. Nej, jag vill åka hem nu när jag tröttnar. Tiden går ut. Nej! Ljuset jobb. Brottsligheten kommer blomstra på grund av hennes jobb. Grattis. Tack så jättemycket. Det var din förtjänst att brottsligheten ökar. Får jag befordran nu? Nej, det får vi faktiskt. Nej. Tyvärr. Okay. LGH 1310. Jag har ju sovat. Vad har du gjort så länge då? Ja, jag diskar. Eller diskar, eller tvättar händer. Eller? Tvättar händer, jag vet inte. Jag gör ingen aning. Har 25 följare. Det har du inte. Du har 20. Uppnått mm-hmm. Får ju karisma. Uppdatera status. Då får du göra lite sånt. Fler. Oj. Uppdatera statusen och sånt då. Vad gör man det då? Jag vet inte. Borde inte alltid det vara sociala? Där har vi den. Jajaja. Uppdatera! Ja, det ska det här blir lite som YouTuber Simulator. Eller vad det heter. Nu har du gjort det. Bra. Fick du några följare? Ja. Uppnå några 2 i karisma. Du får stå inne i badrummet. Ja, man står och snackar med sig själv. Ja, det brukar jag också göra. Jag vet. Men vad gör din gubbe nu då? Ja, där kom du. Jag går runt och skryter med min oerhört smutsiga uniform. Han är rik, han ska jag gifta med. Fast jag är ihop med dig, men... Vadå? Vi skulle bo i bästa lägenhet. Jag säger inte att jag skulle ta dig med mig, liksom. Nej. Man kan inte hålla på så. Det är inte okej. Nej. Det är inte okej. Kolla, vi är bara kompisar. Nej. Det är inte alls det. Ni är inte kompisar. Det är du som står och pratar med dig själv. Ja. Jag är kompis med mig själv. Hur har din dag varit? Min dag har varit ganska bra, faktiskt. Jaha. Vad taskigt. Ja, min dag var det bra. Vad bra. Ja, hur har din dag varit? Bra. Bra, okej. Okay. Bra. Det är bra att du ger välutvecklade svar och så. Du ska jag köpa mat till. Hur ser du det? För att jag håller mat här. Jaha. Sitter jag äter. Men varför äter vi ute? Varför kan vi inte bara laga mat istället? Ja, det var du som började. Nu har jag uppnått nivå 2. Ja, du mår skit också. Ja, konstigt. Ja, men gud vad lägligt. Jag uppdaterar status. Ja, du har gjort allt jag måste göra. Va? Mm. Coolt! Då måste jag åka till jobbet sen också. Now you're hangry. Ja. Hangry. Oh, wow. Du säger, jag lagar min mat själv. Nej, okej, då ska du ut äta. Nej! Laga maten! Nej, du ska ut äta. Nej, jag vill inte. Beställ mat. Du ska få något äckligt. En vegoburger. Nej, det är bäst. Du får en vegoburger. Då kommer jag fortsätta vara hungrig.
Ja, just det. Du kommer få proteinbrist. Men varför står han där och äter? Han är rätt torr. Ah, it must be a friend or a rival. It's your daddy. Daddy! Han såg ju ganska lik ut också. Han sitter jag själv. Ja, nu kommer Miko, min kompis. Nu går det. Alltså... Det riktar som att vara någon galen fest vid slottet just nu. Vill du följa med mig? Det är arbetsdag imorgon. Ska du få följa med? Ja. Det får jag. Carmen Carson. Alltså, det är jättebra namn. Ja, perfekt. Vad vill vi ha? Halvväggar, va? Vart får vi tag på dem? I bygglägret. Vadå halvväggar? Jag vet inte. Och en halvvägg? En vägg i hallen, jag vet inte. Eller så är det halv. Nej, halv. Jaha, det är väggar. De är bara halvor liksom. Mm. Hur fyllt man det? Oj, vilken galen fest det var. Du, festen det är helt sinnessjukt. Den är här borta. Jaha, ursäkta mig då. Oj, vilken galen fest det var. Men kolla, DJ står ju där. Det var en hel person här. Nu går vi och dansar. Kan vi inte trycka på så här, titta på och skratta eller någonting? Nej, du. Och jag ska ha min coola... Oj, vad gör du? Oj. Oh, the dance moves are real. Gör glad, så du så. Gör glad. Vadå gör glad? Ja, det är din, du fuskar med behoven. Kanske. Det är inte som i gamla Sims när man drog upp dem. Med nej. Men nu så. Alltså den där t-shirten är ju svår att slå. Ja. Den är ascool. Han kanske. No. Nej, han var ju ascool. Jaha, så nu ska vi bara stå här och dansa en stund. Ja, vi är på okay. Fest. Jag dansar. Nej, det ursäkta var, jätte, var ja. Jättefint. Ja, tack. Mamma brukar också säga att jag är fin. Hon ljuger. Vad är de för... De levlar ju någonting. Dans. Kan man levla i dans? Nu är en babe här som pratar med dig. Ser inte så ut där. Nej, hon gjorde det nyss, jag lovar. Alltså, det är ingen som kan dansa, alla står ju bara... Kolla, du snackar om vampires. Vampires. Jag tycker jag måste snacka om vampires. Ja, vampire. Ja. Oh, måste... Nej, men... Skitsam. Jag har ju länge ska man dansa, då? Ja, jag har inte trött. Nej, men nu är klockan 3. Vart är klockan? Där. Ja, där var den. Hade vi ska jobba snart. Ja, jag vet. Oh. Kolla! Level up. Kurven öppnar nu och 2 i färdigheten dans. Ja, till skillnad från dig. Nej, det har jag inte. Dans, det var fint. Ha! Jag är högre än vad det är fortfarande. För jag är högre... Då får inte du dansa med. Ja, vad fan. Kolla, nu ska alla bara whoop. Nej, då kanske... Och då, ja, ska de whoopa? Ja, de bara whoop. Vad innebär det då? Så här, whoop. Det var en sån liten... En sån liten racka. Nej, då. Jag fattar ingenting av det här spelet. Nu ska vi snart åka och jobba. Så då var vi ute och partat hela natten. Med vår granne, som vi älskar jättemycket. Nej, hatar vår granne. Nu kom en till gäst. Hon var sen. Hon är med i partystugan. Lite sen. Oj. När börjar jobbet då? Det borde ju vara väldigt snart. Klockan 9. 2 timmar. Då borde jag redan dragit. Oj. Du kommer komma sen till jobbet. Vi får väl åka med min Simi ändå och se till så att hon faktiskt gör bra jobb. Mm. Vilken tur att du redan har polisuniformen på dig. Ja. Det är helt perfekt. Det var ju som planerat. Nästan. Ja. Vilken, alltså du har inte haft den på dig hela natten och dansat. Nej, hela alltså, natten och så. Det är inte bara hennes polisuniform, det är hennes strippuniform också. Okej. Jag vill inte veta. Police by day, stripper by night. Träna hårdare. Mm. Gröngöling, ja. Är du gröngöling? Patrullera. Åh, oh, vad roligt. Okej, de sätter mig på sånt skit när det inte gick så bra sist. Alltså. Du ska bara gå runt i staden och kolla på folk. Tydligen. Vad här kommer jag, luktar inte alls svett va? Nej, bara för jag har inte haft den här på mig helt tiden. Nej, exakt. Tryck på F4 för att öppna galleriet. Varför ska du öppna galleriet? Det är lite så tips. Men jag vill inte ha nu tips. Nu ska jag patrullera här då. Ja. Med telefonen. Tjena medborgare, vet du det? Jaha. Om det inte lyder... Jaha, coolt. Så nu ska vi småprata med civilister ut
Utfärda böter. Men då ska vi bara ge några random böter? Nej, bara om de inte beter sig bra. Men hallå, det är ju inte ens någon människor här. Nej, det var ju kul att patrullera. Vi ska patrullera på stället där inte bor någon. Typ. Nej, här kommer någon. Här är en bråkmakare. Man får inte... Oj. Han är arg och han är arg. Är alla arga här för att de ska mucka gräl eller? Hej, hej. Man får inte vara arg. Oj, jävla var det. Planlös diskussion, jaha. Ja, men då går ju ifrån varandra. Här kommer någon som är lite gladare. Men kan ni sluta? Alltså, varför går vi ifrån varandra? Det är jätteudda. Jaha, alltså vad är det som händer? Nej, oj. Böter. Vem gjorde vad? Ja, jag tror att det är hon som ser stöd ut som gjorde. Här blir böter, så är det. Ja, båda böter. Ja, men oj, samma kille, så stackars människa. Min gud. Jag är ledsen, bubben. Ledsen, bubbis. De vill inte ha böter. Så, nu kan du presentera dig för något. Du ska inte ta en som fick stryk. Jo, okej. Okej, vi gör det till han också. Det är ju pist ju. Nu kanske blir. Men så, han var glad. Småprat, men jag gjorde ju det. Nej, du måste väl... Nej, va? Ge böter! Böter! Slå igen honom. Det där var alltså, inte smart. Var smart att gå på en polis. Du får extra höga böter. Ja, då pass. Alltså, var smart att börja slåss med polis. Nu ska vi prata med henne, hon ser ganska chill ut. Presentation. Sen så kan vi småprata. Jag tror det. Är det inte till och med ett alternativ som till och med heter småprata? Jo. Vart är den då? Nej. Nej, kanske trean. Det är trean det finns. Så. Vi kan diskutera lite intressen här. Kommer en... Ja, nu. Nu ska vi bara återvända till polisstationen. Jag tror det. Yes. Gå till. Kan vi inte åka till? Nej, måste gå. Men fan. Här tänker vi på miljön. Nej, jo. Det gör man inte. Jo. Nej, inte så många papper du gav ut idag. Böter. Ja. Fick ju stryk också, då får man. Oj. Det tror jag för att utföra en efterlysning. Även om det är en grov bild av den. Jag orkar inte läsa allt. Även om du har en grov bild av det misstänkta så blir beskrivningen mer specifik infrihet jag tror du hittar och behandlar. När du har en väldigt detaljerad beskrivning av förövaren är det inte lika troligt att du griper en oskyldig som råkar ha några gemensamma drag med den skyldiga. Okej, det vill vi inte göra. Det var ju göra. Ganska logiskt då. Utfärda en efterlysning bara om det är på han som slog mig. Ja. Hoppas det. Efterlys. Oj. Tack så mycket. Vart är man där? Alltså, ja. Jag vet inte, vi får se. Oh, ja. T-magi. Vadå magi? Nej, det stod något om det. Fattar inte mycket av det här spelet, ja. Nej, det gör inte det, va? Nej, jag förstår. Efterlysning, jag misstänkt som matchar. Efterlysning, jag syns i det här området. Fråga folken när jag heter något om den misstänkte. Vem är det misstänkte? Jag har inte sett honom så. Nej. Jag liksom... Oj, vad gör den där människan? Det öppet till... Barnet? Jaha, han leker. Jag tror det var en lekgrej. Om man griper fel, då ser det inte bra ut i hans... Anal. Är du misstänkt? Kan man bara fråga om du är misstänkt då? Hitta och gift missen passa in det. Men vi har inga det, tror jag. Vänta, ja, hon behöver hungrig och man kan inte jobba när man är hungrig. Kan vi inte? Jo, det kan man. Men, men hur, vart har vi... Vart ser man anteckningarna? Inte den som lyser där bakom då? Där. Nej, till, där. Nej, det är grupper. Jaha. Ja. Det var ju lite... Då får man bara anhålla på måfå. Ja, jag ser inte vart man... Vart den är. Eller? What?
Jag har ingen aning. Vadå anteckningsblock? Jag fattar inte. Oj. Om du klickar på simmen då. Alltså på... Nej, det är för... Nej. Men vad konstigt. Vadå, då ska man ju gå tillbaka. Nej, vad fan. Hur gör man? Ska man bara anhålla någon? Då ska man anhålla honom så. Ja, vi får ju testa. Någon måste ju åka dit. Nej, han bara skiter i det här. Han vill inte. Varför, va? Varför kunde han? Varför kunde du inte anhålla honom? Men, vad händer? Oj, nu. Gick det? Tydligen. Men det är nog inte rätt ändå, men... Jo, det är det. Jaha, han är en farlig bov. Ja. Mm. Jag förstår. Infaller saker som din sim vill göra. Mm. Men som du inte måste göra. Mm. Ja, det var ju bra. Man måste ju inte göra någonting, tänker jag, men... Tannobrottsen är häktad. Ta emot mig. Oj, det är ju massa jobb. Hur vet vi om det där är rätt person eller inte? Det vet vi inte. Då måste vi göra en jäkla massa grejer nu. Oj, oj, vad jobbigt det blev. Jaha. Nu går vi. Ja. Jaha, här ska de ta foton och grejer, antar jag. Vad spännande. Om det faktiskt vill hända något. Nu ska vi ta en fin bild här. Han ser jätteglad ut. Alltså stackaren, han är oskyldig. Ja, förmodligen. Vad fan gör den där människan då? Bläddra i polisdatabas. Vart gör man det då? Ja, han kan få gå omkring. Man behöver inte sätta han istället, för han är förmodligen inte skyldig. Så. Jaha. Så man kan låta han bara... Ja, han får väl run free så att säga. Och jag tror, vad är det som lyser uppe i vänster hörn där som blinkar rött? Ja, tiden börjar ta slut här. Så jaha, vi ropar in han här och sen tar vi en stund. Nej, men vad taskig du är. Man får inte göra så, det har mamma sagt. Jaha. Men du sitter där med dator. Jaha, jag vill ha hans. Ja, du får inte använda den där. Jo. Ja, men då så. Bra, då kan du ju fixa hans med den ändå. Brr. Så, bra. Nu har du bläddrat, diskutera fallteorier med... Men, alltså, jäkla många... Det känns inte som man borde få lön för det, men... Fortsätter uppdragen hela tiden, eller? Ropa alltså, fint. Under hela dagen. Kolla! 234 spänn, det var ju nästan... Det var ju nästan värt pengarna. Det var ju bra, det var nästan värt. Men, det får vara allt för idag. Tack för att ni tittade på den här videon. Vill ni se mer när vi löser brott med Lisas lilla simgubbe, får ni gärna tumma upp och kommentera. Ni får också prenumerera om ni har lust med det. Ha det bra nu, hej då! Hi.